Reddit Funnel 9, hur kan du utan att använda räknaren förklara för en kompis att rutan ur 13 ligger mellan 3 och 4? Ja då. Rutan ur 13 x och 4, 3. Exakt samma som rutan ur 9. Och 4 också, det är exakt samma som rutan ur 16. Så rutan ur 13 är mellan 3 och 4. Därför att rutan ur 9 är 3. Och rutan ur 16 är 4. Och den här typen av uppgifter finns oftast i såna utan miniräknare delen av nationellt prov. De ger olika siffror, rationella, irrationella tal, inte olika siffror, olika tal. Rationellt tal, brocktal, irrationellt tal, sådana heltal, negativa tal. Och sen ni skulle göra, att ni ska ordna den i storleksordning. Och det är bra att man kan tänka på det här sättet också. Att heltal kan man göra kvadraten av den och sen sätta in i kvadratroten. Då är det lättare för att lösa uppgiften.